Man kallar mig Flaxa Mildväder. När det är kallt och snöar går jag aldrig ut. Men den dag jag kommer flaxande genom byn vet alla, nu blir det mildväder. Jag väver mattor och i mönstret ser jag vad som kommer att hända med människorna i byn. En dag såg jag ett stort mörker i väven. Det var på andra sidan Glömminneån allting började, i det stora huset i Önskestad. Där bodde härskaren och härskarinnan. Härskarens största lycka var att få uppfylla härskarinnans önskningar och få höra henne säga det lilla ordet tack. En dag sa härskarinnan, jag önskar mig barn. Nu får jag ett stort tack. Tack min vän, tänkte härskaren. Perfekt. Och han gav genast den gamle kusken order Ni får uppdrag. att finna 2 barn. Det skulle vara en pojke och en flicka. Vad berättar väven? En dag flyger kloke korpen min till vishetens brunn för att kunskapa. Kloke har ett dagöga som ser det ljusa och goda i livet. Och ett nattöga som ser det mörka och onda. Men inget öga tål att se för djupt i vishetens brunn. Så blev Kloke av med nattögat. Jag vet varför. Nana. Inte så långt, Klara. Vi ska äta snart. Hör du det? Klara! Klara! Vi får inte gå dit! Jora! Fast inte ända fram. Jag vill inte. Jag vill gå till far istället. Det kan vi göra sen. Titta, Claes. Det är lätt. Titta, jag går på lina. Vad sa du? Jag går på lina. På marknaden kommer en som kan gå på lina. Det är Flaxa Mildväderskor. Det vet jag väl. Varför är ögat så konstigt? Han har ju tappat det. Nej. Jo. Kloke ser bara sånt som är ljust och roligt nu, förstår du. Inga sorgliga saker längre. Han kan se in i framtiden med dagögat också. Fast det kan ju Flaxa med.
Kloke och jag bor uppe på Rackarbacken invid byns äldsta äppelträd. Nå, Kloke. Vad skådar ditt öga? Vad nytt? Jag varnade dig. Skulle behövt ditt nattöga nu, Kloke. Nu när mörkret närmar sig. Hör du det? Nana närmar sig. Tiden krymper. Inte än! Vi ska vara glada så länge vi kan. Jag är glad! Jag är glad! Här går det inte. Glada! Vis är bara den som vågar se de mörka sidorna i livet. Halvblind och ytlig, det är vad han blivit. Det jag inte ser, det hör jag. Jag hör bra. Jag hör bra. Ser dåligt, hör bra. Glada, glada, glada ska vi vara. Vi ska vara glada. Vi ska vara glada. Det är barnen. Det är barnen, Kloke. Lika många som har mist huvudet där uppe på kullen som det fallit äpplen ifrån trädet. Så det är inte att leka med. Gå inte dit igen, Klara. De högg huvudet av folk där uppe förr i tiden. Varför högg de huvudet av folk? Som straff när de gjort något ont. Ja, det ska vara en trollkärring som vill bo på en rackarback. Och en tokig korp. Det här ska bli det vackraste jag gjort. Titta. Titta. Titta! Oj. Lugna dig. Far kan blåsa en ny vas. Det är inte farligt, Klas. Så ja. Jag kan göra en ny. Sofia! Sofia! Vad är det? Du får ta honom. Har det gått ett glas? Spring till mor. Jag måste fortsätta. Jag vet inte varför han blir sådär. Lilla vännen. Så. Det är så, förstår du. Glas går sönder. Det är så skört, så skört. Barnen. Mörkret tätnar runt glasblåsan och hans barn. Vad är det gråter?
Jag känner mig så ensam, Albert. Du är aldrig hemma. Aldrig, inte ens på kvällarna. Jag håller på med en skål, Sofia. Alltså, du anar inte, det är den vackraste skålen jag har gjort. Det måste bli klart till marknaden så om du bara kan ge det till tåls lite. Jo, det kan jag, fast jag vet hur det blir. Och sen när den där är klar, då är det ju något nytt glas som ska bli ännu underbarare. Och sen är det ju ännu ett nytt. Och så där är det ju hela tiden. Du blir aldrig färdig, jag är ju ensam. Jämt. Men du är inte ensam heller, du har ju barn. Barnen, de är väl inget sällskap heller, de är ju mest i besvär. Tänk på vad du säger, Sofia. Sluta nu. Förflugna ord som Sofia inte menade, men ändå skulle få ångra. Gubbar och kärringar, rika män och fattiga. Kom bara! Det kostar inget att titta. Här finns glas för alla sorter. Glas som glänser likt silver och guld och kostar mindre än en säck potatis. Ja, Albert, du kommer med dina konstverk i höst igen. Det är vackert, Albert. Vackert. Det kommer att gå bra det där, ska du se. Här har vi en liten gris. Nämen, har ni sett en sån mullig liten nasse, hä? Prima glas av bästa kvalitet. Finaste handblåste glasgrisar. Kom här. Min herre, det är frun i huset något att titta på nu. Som glittrar och glimmar. När du själv blir gammal och grå. Eller du skulle kanske behöva en plunta. Ja, då blir du inte grå längre, utan röd. Starke Adolf! Nuppeglas och plunta i olika storlekar. Hur gick det? Kom hit. Nej, snurra inte där. Kom hit. Ska det inte vara en plunta till kväll? När dansen är igång. Det är sista pluntan nu. Det är kväll. Du försvinner så där, Klara. Jag är hungrig. Jag är också hungrig. Köp nu. Vad ska vi göra, Albert? Får jag lite av dig också, Klara? Ja, vi kan väl inte ens betala för det här? Eller vagnen? Albert, vad ska vi göra? Men vad ska vi leva av nu? Klara, varför ramlar den där vimdansösen? Varför kan du inte göra glas som folk vill ha? Men titta på Gustav. Ska de göra det? Vad tjänar det till att göra de vackraste skålarna i Småland om man inte har mat för dagen? Ska de ramla? Nej. Varför ska du alltid konstra till det för dig, Albert? Men dina glas, de går ju inte att använda. De är bara till lyst, bara till pynt. Köp dem där. Till vilket pris som helst. Till vilket pris som helst. Där. Sofia? Det är för mycket. Vem var det? Det vet jag inte. Då slår vi igen. Nu packar vi ihop, nu behöver vi inte sälja mer.
Vad är det? Det är vi någonsin kunnat drömma. Nu ska vi roa oss ikväll, du och jag. Hyr ett rum på värdshuset och så lägg barnen där. Så packar jag ihop så länge. Det är klart du ska ha en marknadsgåva. Ska du ta en flaska luktvatten? Som tog. Är det en sån? Jag har redan min far. Det där då? Ett par nya träskor. Albert, vi ska inte köpa sånt som vi redan har. Ja? Vi behöver pengarna. Kom. Vad kostar det? $1. Vill du ha den, Sofia? Tänk om vi kunde bli rika, Albert. För barnens skull, men jag skulle vilja att de fick det bättre. Ja, det är väl bra. Tänk vad Klara skulle vara söt i sidan och Klas i sammet. Skulle jag önska att de fick. Ja, det önskar jag. Nu ska vi dansa, Albert. Det ska jag. Fast först vill jag spå mig. Jag skulle vilja att Flaxa spådde mig. Tack, Sofia. Jag vill spå mig. Jag har spått färdigt för idag. Ja, men jag vill... Gå härifrån nu. Gå. Se så, spå mig. Jag kan betala. Nej, och åter nej. Kära barn. Du bär en ring på ditt finger, Sofia. Skulle olyckan drabba dig en dag så ska du sända mig ringen och jag ska hjälpa dig. Glöm inte mina ord, Sofia. Sänd mig ringen om olyckan skulle komma. Albert, Flaxa ville ha min ring. Varför skulle hon vilja det? Hon ville ha ringen, annars så skulle någon olycka komma. Hon vägrade att spå mig. Men det här är ju inte likt Flaxa. Hon vägrade. Fast hon skulle ha ringen. Ja, vänta. Där kan hon inte hålla på. Kan ju skrämma upp på. Olycka! Olycka! Det tycker jag om! Så kom det sig att Albert fick veta vad väven berättade. Jag tycker! Klockeklart! Att en ond kraft vill åt barnen. Kom. Vad är det, Albert? Vad är det? Vad sa hon? Albert! Åh, pris. Jag förstår inte vad som får i mig. Jag vet inte vad det var. Albert valde att inget säga. Och snart hade Sofia glömt. Hon dansade in i hösten med Klas och Klara.
Anna, var är du? Hämta lite mer. Jag ville bara veta var du var någonstans. Barnen. Jag går väl ingenstans. Nej, jag vet. Jag Bygga. ville bara... Till himlen. Lämna dem ut ur sikte bara. Då får jag. Albert, jag måste få prata med dig. Jag måste få fråga dig en sak. Du vet att jag är glad att du är hemma hos mig på kvällarna, det vet du. Kan du säga mig varför du är så orolig jämt? Litar du inte på mig? Jag skulle inte göra det. Nej, men vad är det då som oroar dig, Albert? Men det är ingenting. Du måste vara på vår vakt bara. Vad var det Flaxa Mildväder sa? Men vad sa hon egentligen? Varför vill du inte tala om det? Hon sa inget särskilt, Sofia. Det är säkert. Vi måste vara på vår vakt, det är bara det. Det finns landstrykare där ute på vägarna som... De gör förfärliga saker. Man måste se upp med folk. Men om hon skulle ha sagt någonting så skulle jag ju inte ha brytt mig om det. Jag tror ju inte på spåkärringar, det vet du. Nej, jag rev mig lite när jag lekte med barnen. Jag vet inte hur jag bar mig åt. Nytt liv sjunger i trädens kronor. Alla mörka moln har blåst bort. Jag ska sälja utsipper så vi får pengar till marknaden. Pengar? Vi får inte gå ner till vägen. Du vet att mor och far alltid har för lite slantar. Nu ska vi hjälpa dem. Jag fyra satsningar nu. Ja, jag med. Plocka sen den två buketter nästa gång. Vänta på mig. Vänta, de fick också. Glasblåsaren. De kan ju sätta vitsippor i sina glas. Det går inte. Deras glas är en meter för höga.
Vill inte fina barn, käraste? Så. Hör. Så. Så. Stora slantar. Nu går ni hem till mor och far. Ja! Ni är alldeles från vettet, vad tar ni er till? Ni vet ju att ni inte får gå till vägen ensamma. Ni vet ju det! Klara, du vet ju det! Aldrig om det här, förstår du det? Aldrig. Kull. Jag tänkte bara hjälpa. Så kom vårmarknaden. Kom här! Med stora förväntningar hos alla. Särskilt hos barnen. Visst är hon vacker? De är nästan verkliga. De är fina, Klara. Och den med. Vem har gjort dockorna? Jag har gjort dem själv allihopa. Titta. Det där är lintyg. Och håret är... Titta, den vill till mig. Jag vill ha den där dockan. Ja, jag med. Men om far säljer, då kanske vi kan köpa den. Nu är du ensam att sälja glas på marknaden. Den största dockan, Klara. Aha. Såg du Kasper Klara? Varför slog han honom i huvudet? Ditt glas är vackrare än någonsin. Var det rövare? Det är sant som det är sagt. Han hade ju rövat bort Det är prinsessan. ju konstverk. Var det han? Ja. Det är klart att du ska sälja det där. Det är självklart. Kom hit, gott folk! Kom hit! Här finns skålar och vaser av den skickligaste glasblåsaren i Småland. Finare glas har inte skådats i Diseberga socken på år och dag. Kom och köp för en billig penning. Sannoliken, säger jag. Detta är ett tillfälle. Ja, visst. Titta här bredvid. Albert Glasblåsares senaste verk. Ja, köp nu medan ni finns kvar. Till kvällen är de sålda. Har du pengar? Passa på nu! Små kostar 40 shilling. Det här, den vill jag ha. Tack. Kom, Klara, titta! Kom! Stanna så att vi ser er, Klara. Finns det några andra färger? Det finns rotfärger också. Vi tittar om dockan är kvar. Ja, det gör vi. Jag kanske ska få den. Ska du? Jag svarar inte på. Har du sett Klas och Klara? Nej, leker inte de med de andra barnen då? Lång var jag. Nu skål på fot. Och en till där borta, ja. Varsågod. Tack. Förlåt. Vem har köpt den? Ja du, tro mig om du kan. Det var en liten jäntunge med halvtrasiga kläder. Och sin lillebror hade hon med sig. Då kan man låta en liten unge springa omkring med så mycket pengar.
Albert, jag kan inte hitta barnen. Har ni sett glasklara? Nej! Har ni sett våra... Nej! Albert, det var mitt fel! Det var mitt fel! Värdshuset kanske? Jag kan Sofia. Gunnar. Kusken ska vi hitta. Att jag vet vad han har i vagnen. Små barn. Ja, härskarinnan har ju önskat sig det. Titta. Härskaren ger en halv och inte gått säga tack nu. Ja. Och de vaknar då. De minns inget när de vaknar. Inget. Nej. Inte ens sin mor och far. Allt har sjunkit i glömminån. Nu är barnen på andra sidan glömminån och minns ingenting av sitt tidigare liv. Inte ens sina namn. Allt är glömt. Ni bor i Önskestad. Ni tillhör härskaren och härskarinnan. Och huset gör vi alla. När härskaren talar till er ska ni säga ja, härskare. Eller nej, härskare. Och när ni får något ska ni säga tack, härskare. Det är mycket viktigt. Glöm aldrig att säga tack. Ni måste säga tack. Glöm inte det.
Härskarinnan väntar i spegelsalen. Men vad är det här för någonting? Stopp! Det här är förbjudet. Stopp! Vad är det här för någonting? Här får ni absolut inte springa. Det är absolut förbjudet. Härskarinnan får huvudvärk av spring. Så här måste vi gå. Därför att här måste det vara tyst! Inte skratta. Ja, de ser ju riktigt lustiga ut. Här har du de småttingarna som du önskat dig. Det är inte sant. Det där med barnen var uteslutande ditt påhitt. Förresten ska flickan ha lockar i håret. Korkskruvslockar. Det får du genast se till med. Korkskruvs? Ja, jag är lite osäker. Hundar är också klädsamma. Men vi prövar väl då. Omväxling förnöjer. Jaha, ja. Då går det. Mor. Mitt huvud. Vem är mor? Mitt huvud. Det är hon, mor. Men du sa ju att... Förlåt mig, men du sa ju att du önskade småbarn. Jag ville ge dig ett barn, det sa jag. Inte tvärtom. Du vill ge mig ett barn. Skulle jag då säga tack? Ja, men jag ville ju bara uppfylla din önskan. Jag trodde att den här gången så var jag värd ett litet... Sluta! Kan du inte fatta att just du tar alla mina önskningar ifrån mig? När du kommer springande som med dina gåvor. Jag vill inte önska mer. Vad önskas till middag? Plommonpaj. Men det äter ni ju. Blåbärspaj då. Vad gott. Klämmigt i alla fall. Och de är ju våra barn nu. Klara! Klara!
Jag vet att de lever. Jag vet det. Du är 4 månader nu, Sofia. Det är någonting. Det är något viktigt. Det är någonting jag har glömt. Någonting som jag med barnen. Jag slutar. Om jag bara kunde minnas. Sluta nu. Det är mitt fel. Det var bara för att jag sa att barnen bara är ett... Sofia, du menar inte vad du sa. Du vet det. Det var inte ditt fel! Så. Tack, härskare. Tack. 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 Härskare. Tutto in. Där kommer den. Och den. Tack. Tack. Det var så lite så. Titta. Ser du?
Spegelbarnen är de enda i huset som ser Klas och Klara. Härskarinnan är på väg till spegelsalen. Hon har gått för tidigt. Skynda, skynda, skynda. Men så där får de väl inte se ut heller. Men vi visste inte att... Sluta tugga! Mina vackra hundar. Mycket bättre med hundar. Rena. Väluppfostrade. Den natten händer något i huset. Som kommer att förändra allt. För alla. Tjänare tappade 2 karaffer utanför mitt rum. 2 stycken mitt i natten. Och han sopade inte upp. Jaså. Det är väl inte ni som går? Nej, vad säger jag? Ni är ju en gammal trotjänare. Jag litar på er. Åh, er litar jag på. Men vi har alltså en glaskrossare i huset. En riktig brottsling. Måste fast. Ni får uppdraget att ta fast honom. Till varje pris! Kusken gillrar en fälla för glaskrossaren. Som en spindel spinner sitt nät.
Det måste bli ett straff. Absolut. Naturligtvis. Straff måste det bli. Så då tar vi smäll på fingrarna. Det gör för ont det. Då är det bättre med smisk. Smisk tar vi. Smisk är bra för små ouppfostrade småttingar. Smisk i baken. Så då ge honom... ge honom 7 rapp. Eller 5. 2 kanske. 3. 3 rapp. Det är bra. Så gör vi. Och flickan, hon får bara titta på hon. Ja, så gör vi kanske. Ta det väldigt lätt, eller inte hårt. Straff ska det vara. Smisk? Nej. Jo, smisk. Hårdare så han slutar någon gång. Och du håller reda på din bror, annars får du också smisk. Var det ditt fel, Sofia? Barnen är bara till besvär, sa du. De är bara till besvär. Nej! Klara! Klas! Du måste ta ditt straff, Sofia. Ta ditt straff! Barnen är bara till besvär, sa du! Det var bara en mardröm, Sofia. Bara
bara en dröm. Kom ska du få se. Tack. Har du sett? Titta. Får du stå det, tack. Och den här. Tack. Titta, vi kan få den. Tack. Två riksdagar. Den här. Vi tar tre. Nej, vi tar 4. Vi tar en enda. Tack, en riksdag. Tack. Och de 2. Folk kommer från hela landet för att köpa Alberts glas. Köper en innan de Du kan inte blåsa en sån här. Det kan inte. Så länge han blåser tårar behöver han inte sakna pengar. Har du något såna här som peppar? Det vet jag inte. Nej, det är där. Jag ser inget, Kloke. Virvar. Det finns någonting, men jag ser det inte. Och du, vad kan du se? Din ytliga krake. Kan inte se din egen skugga längre. En timme hjälper inte ens 2 ögon. Du har kanske rätt. Då gäller det att skingra dimman, Kloke. Skingra dimman, Kloke. Då får vi skingra dimman. Skingra dimman. Gör något då, jag har huvudvärk. Hur länge ska jag behöva ha det så här? Förstår du inte att jag lider när jag hör barn skrika? Tänk på mitt stackars huvud. Om du visste hur ont det gör. Synd om barnen också. Det är väl ingen som tar hand om dem förstås. Varför skaffar du inte en barnjungfru? Just det. Varför har du inte skaffat en barnjungfru? Barnjungfru? Ja! Önskar du det? Jag önskar ingenting. Skaffa bara en barnjungfru. Jungfru. Ni kallade. Förlåt, men... Jag heter Nana. Jag skulle arbeta i huset. Nej. Det måste nog vara fel. Jag sköter om barn. Barn? Dingar? Vilka då? Alla sorter. Små och stora. Så det här är mina barn som är så olydiga. Som måste uppfostras. Det här är Mimi. Mat varannan timme. Ska hon äta allt? Jag tror det. Ät! Ät, sa jag!
Ja, det är barnjungfrun helt enkelt. Barnjungfrun? Ja, hon äter hos oss. Så sover hon då varannan timme. Sover? Men bara i 15 minuter har hon sagt. Det skulle inte vara så... 15 minuter sa hon. Det var väl... Det var ju... Nu ska vi ha skola här. Ett plus 4 är 5. 6 plus 12 är 18. Vad är 6 plus 19? Du! Vad är detta? Vi har barn i klassen som inte lyssnar. 1 plus 3 är 4. 7 plus 92 är 99. Upprepa vad jag sa! Jo, du, jag är räkning. Hur stavar man till härskaren då? H-A-R-S-K-A-R-E-N! Säg efter! Ni kan ingenting och ni begriper ingenting! Jag har aldrig varit med om så obildade dumma barn! Ni ska minsann få lära er i min skola! Du skulle bli sångerska egentligen om inte människorna haft fel på öronen. Jag är egentligen sångerska. Men människorna hade tyvärr fel på öronen. Tyvärr. Nu ska vi se om ni också har fel på öronen. Sjung efter mig. Jaså. Jag har tydligen också fel på öronen. Såna, de måste ha lipa tills de hör vad jag sjunger. Jag ska minsann lära er att lyssna på de här. Jag har inga glas kvar. Jag hinner knappt låsa nytt. Ge mig ett tecken.
Allsmäktige Gud. Bara ett enda litet tecken. Ett torn! Här flyttas inte till något torn. Här är kateder, bänkar, böcker, koffert, allt. Det här rummet passar mig precis. Men kofferten går ju att flytta. Jag går inte att flytta på. Är du sjuk, min vän? Ja, vad tror du? Få bort henne, annars rymmer jag härifrån. Det krossas i alla fall inga glas mer nu. Och hon har fått en väldig pli på pojken, må du tro. Hon sjunger och sover. Det blir hon eller jag, du får välja. Men... Nej, hänga med nu. Hon eller jag. Det är en befallning, hör du det? Men käraste, du är sjuk. Du är sjuk därför att du inte önskar dig någonting. Du måste börja önska dig igen så blir du frisk igen. Minns du när du kom hit? När du kom till mig, till Önskestad. Du ägde ingenting. Och jag fick ge dig allt. Och du sa alltid... Mm. Då får du lära dig att trolla. Och trolla? Trolla? Bara trolleri kan få mig att önska något mer i livet. Trolleri. Trolleri. Härskarinnan sa det själv. Kanske någon kan trolla fram hennes önskningar. De finns inte mer.
Det är lite brutala metoder här, men vad ska man göra då? Man vill i alla fall, vad ska man göra då? Man måste ju få ordning på de här småttingarna. De är så slarviga. Och sen är det väldigt bra att han kommer nu inte att krossa några mera. Klas. Trollkunnig kvinna förfaren i de magiska konsterna, eget rum med stjärnkikare. Nu ska vi ut och kunskapa. Det kommer dragandes med papperslappar som folk spikar upp längs vägarna. Nå, få höra nu. Såg du någonting? Såg du ingenting alls? Jag kan ju inte se månen utanför fönstret längre. Nej, men barnen. Barnen? Inget mer. Bara barnen. Var det så mörkt? Var allt så svart? Du måste få tillbaka nattögat, Kloke. Kära barn. Kära barn. Kära barn. Kära barn. Glöm inte mina ord, Sofia. Då far vi, Kloke. Då far vi.
Er uppgift blir alltså att se till att härskarinnan börjar önska. Är det något särskilt hon ska önska? Nej, det går bra med vad som helst. Önskningar är viktiga. Är mamsell Mildväder, förstår jag. Som har kommit hit för att trolla så jag börjar önska. Låt bli det. Så enkelt är inte livet. Jag kan lösa allt med lite hokus pokus. Ni trodde väl att ni skulle komma här och göra underverk. Mamsell Mildväder är inte vidare pratsam. Jag är van att man ser på mig när man talar till mig. Alltså? Vad ska jag då hitta på för att förolämpa mamsell? Jag vet att ni är maskopi med härskaren. För att få mig att kvittra tack, tack, tack. Jag är fåfäng, förstår mamsell, men jag är inte dum. Härskaren däremot, han är både fåfäng och dum. Det är därför han kan vara så snäll också. Men det kan inte jag. Jag är född elak. Elak, elak, elak. Jag är elak. Hörde inte mamsell? Varför säger inte mamsell emot mig? Ni ska säga emot mig. Vi kan gå nu, mamsell Mildväder. Ge er iväg, gå! Ska jag kunna rädda barnen? Jag är inte säker längre. Ni kallade på mig. Mamsell ska säga härskarinnan. Den som inte härskar över sig själv är ingen härskarinna. Hur vågar mamsell? Vad är det för fasoner? Jag säger bara som jag tycker. Jag ska på det viset. Då måste jag uppfostra mamsell. Det lönar sig inte. I så fall lönar det sig inte att försöka få mig att önska heller. Det bryr jag mig inte om. Det finns viktigare saker i livet. Hur kan mamsell säga så? Vad skulle vara viktigare än mina önskningar? Det mesta är viktigare än människors önskningar.
Vad stirrar mamsell på? Molnen. De ser ut som vita lamm som går i vall på himlalyckan. Vet mamsell att jag vallade lamm som barn? Och en liten ängslycka. Jag var fattig på den tiden. Det var länge sedan. På den tiden jag önskade att jag skulle bli rik. Att jag skulle få allt jag ville ha. Jag trodde väl aldrig att det skulle slå in. Men jag fick allt. Det är därför som jag har slutat önska. Det är inte bara av elakhet. Man får nästan alltid det man önskar. Man vet bara inte hur eller när. Nej, nu ska hon sova. Nu ska hon sova igen. Nu börjar det där. Vi kanske vi kan åka ut med vagnen. Det är så vackert väder. Så, kör fram vagnen och fråga härskaren om... Jag minns när jag var barn. Jag brukade plocka törnrosor. Som jag sen stod i vägen och sålde. Till folk som åkte förbi. Jag tog dem alltid innan de hade slagit ut. När de bara var små knoppar. Så att de skulle hålla sig längre. Och jag önskar att jag hade en sån bukett. Käraste, du uttalade ju just en önskan. Så fort vi kommer till en törnrosbuske så ska jag uppfylla din önskan. Den vackraste bukett med rosenknoppar ska bli din. Nu ska vi ha knopp. Här ska det finnas. Här. Det var inte. Det är bara blommor. Det är utslaget här. Är de under? Knoppliknande. Allt var ju... Knopparna, kom hit. Titta där. Här, käraste. Här har vi det. Aj, där var knoppen. Aj, oj. Det var ingen knopp här heller. Alla rosor var utslagna. Det fanns inte en enda knopp. Inte en enda. Men käraste, jag kanske kan, när vi kommer hem, skicka ut några tjänare som kan leta efter knopp. Om du nu kan vänta tills... Nej, jag vill ha dem nu. Av dig vill jag ha dem. Jag kan inte det. Det finns inga knoppar. Du kanske kan önska dig någonting annat. Färdiga knoppar. Rosor. För att du äntligen låter mig behålla min önskan. Du förstår, min vän. Knopparna skulle ha slagit ut i kvällen. Och imorgon skulle de ha fällt sina blad. Nu kommer de alltid att vara små rosiga knoppar. Som aldrig slår ut. Tack för att jag får behålla dem. Jag förstår inte det här riktigt. Det kommer att hända något här nu snart. När då? I gryningen. När den sista stjärnan slocknat. Då är Nana som starkast. Då kommer vi att måste tömma henne på hennes kraft. Är det inte bättre att ta henne när hon är svag? Nej, kloke. Vi måste bekämpa det onda när det är som starkast.
Annars är barnen förlorade. Jag har ett mycket viktigt bud till härskaren och härskarinnan. Mycket viktigt. Du ska komma in just precis då, kloke. Jag visar ringen och då kommer någon att vilja ha den onda kraften. Och det är det vi ska ge henne. Allt det onda som finns i ringen. När den sista stjärnan slocknat, kloke. Då går vi, kloke. Vad är det här? Åh, så vacker. Det ser ut som tårar. Det är tårar. Håll i dem. Tills allt är över. Sjung efter mig! Sjung! Är det fel på öronen idag igen? Tror ni att ni ska slippa straff? Är ni rädda nu? Jag ska minsann visa er vad man gör med såna här små fega krukor! Du ska få dina krukor. Du, vad gör du här? Så lätt går det inte.
Så. Blunda inte nu, Nanna. Barn blir vad man gör dem till. Se på dina krukor. De är krukor. Mm. Vi ses igen någon gång. Ja, Nanna. Vi ses igen. Men blir de inte levande igen? Inte så länge de är kvar här i huset. Men om de får komma hem? Då kan de bli sig själva igen. Ja, men det var då för väl. Tack. Tack. Tack, mamsell. Men vem var hon egentligen, Nana? Hon är min syster.
socker så vi kan få den. Tänk om han slår någon i huvudet idag också. Hoppas de har hittat den. Och såg den där hunden som dansade? Ja. Nå, kloke, få höra nu. Jag skådar dina ögon. Ser du? Ja, jag ser allt. Kloke ser allt. Så nu ser du bakåt i tiden. Innan solen och stjärnorna visste var de skulle stå, visste Kloke vad livet var. Då kan jag väva vidare då.